sommaren. Klockan 11.30 då alla sitter på väldigt kvitt och alla utflykter i utgången. Det var Ringlemuseet och Nidarosdalen. Kungen bevandring och Sverigesport. Ladies and gentlemen, at 11.30 it's the booking deadline for all the excursions in Trondheim. It was for Ringlemuseet and Nidarosdalen, Trondheim City Walk, and always also Sverigesport Folkmuseum. The booking deadline is now at 11.30. Meine Damen und Herren, um 11.30 Uhr ist es jetzt letzter Anfang des Weges.